Game Gamer. Ett oförklarligt fenomen har iakttagits på flera ställen i världen. Tusentals fiskar påträffas. Det finns fortfarande ingen förklaring till den världsomspännande fiskdöden. Flera experter över hela världen är överens på en punkt. Ingen har någonsin sett något liknande. Okej, brorsan. Jag har några fiskar med mig. Bra, vi undersöker dem direkt. Blixt och dunder, där är du. Det var skönt att se dig. Ja, du har ju hört talas om vad som har hänt. Frågan är vad vi ska göra nu för att ta reda på mer. Det är väl lika bra att jag undersöker några fiskar nu på stubinen. Jajamän, vi har mycket att göra. Lika bra att vi sätter fart. Jag borde undersöka några fiskar nu direkt. Då kanske vi kan få reda på varför de dog. Ja, det är väl lika bra att sätta igång direkt, eller vad säger du? Skepp ohoj! Blixt och dunder, jag har ju knappt börjat! Hallå där, jag heter Herman. Styrbjörn som du just träffade, det är min storebror. Han kan vara lite brysk ibland, men han menar inget illa. Vad bra att du kommer hit och hjälper oss. Jag bara måste få reda på varför alla stackars fiskar dog. Annars blir jag knasig. Jag tycker vi sätter igång direkt. Jag funderar på att bygga en battusvär. Det är en slags ihålig kula i stål. Tanken är att man ska kunna sitta inne i kulan och titta ut genom ett fönster och så sänker man ner den i havet från en båt. Jag tänkte att vi skulle kunna undersöka stället där alla fiskarna dog genom att titta under vattnet med en sån här batusfär. Vad tycker du? Jag sätter igång direkt. Våra bästa fiskeställen är förgiftade och ingen vet vad som har hänt. Vi måste ta reda på varför alla fiskarna har dött. Först måste vi undersöka några fiskar och sen borde vi nog åka ut och ta oss en titt på stället där vi hittar dem. Vi borde nog bygga ett laboratorium också, det behövs garanterat i vårt forskningsprojekt. Ja, kliv på, kliv på! Välkommen till forskningsarkivet. Här kommer vi att förvara alla resultat från våra forskningar. När vi har undersökt något skriver vi en rapport om vad vi har kommit fram till. Och så sparar vi rapporten här. Om det skulle vara något som du har glömt bort eller om du vill kontrollera någonting så är det bara att komma hit. Nu har jag grejat färdigt här. Goddag, goddag. Nu har jag undersökt de stackars fiskarna och det var inte särskilt roligt kan jag tala om. Vi blev inte så värst mycket klokare av det där. Det där okända giftet verkar otroligt mystiskt. Vad kan det vara? Jag tycker att Herman ska ge sig ut till platsen och göra en undersökning med sin dykkula. Vi skulle kunna bygga ett riktigt laboratorium här på ön. Då skulle vi kunna utforska djuren och växterna i havet ännu bättre. Och det kan nog behövas. Jag tror att det är en hel del vi måste kolla på innan vi har hittat svaret på det vi letar efter. Ja, då sätter vi igång och snickra. Ja du, jag har hört många rövarhistorier om olika havsvidunder, men vem vet, kanske det finns ett korn av sanning i dem. Jag skulle kunna gräva fram några gamla historier och se om de kan ge oss någon ledtråd till vad som dödade all fisk. Vi blev ju inte så mycket klokare av att undersöka de döda fiskarna. Nej. Jag tror att vi måste lära oss mer om hur djuren i havet påverkas av oss människor. Forska och fundera. Jag gör ett försök. Nu har jag meckat lite här. Nu är jag färdig med batusfären. Den funkar precis som jag tänkt. Jag är väldigt sugen på att åka ut med båten och testa den. Är det inte dags för det snart, va? Jag tänkte att nu när Styrbjörn har undersökt fiskarna utan att vi blivit särskilt mycket klokare skulle jag kunna åka ut med min båt och testa min nya batusfär.
Vi kanske hittar svaret på fiskmysteriet under vattnet. Är det inte lika bra att jag sticker och kollar, va? Skepp ohoj! Här ligger vi inte på latsidan. Jag har forskat klart. Hejsan! Nu har jag läst en massa om miljöförstöring och jag har kommit fram till att vi människor faktiskt hotar livet i haven på flera olika sätt. Det här verkar allvarligt. Jag undrar om inte vi borde fortsätta att forska ännu mer på de olika typerna av miljöförstöring. Olja som hamnar i havet ställer till med ett eländes elände för djuren. Om vi ska undersöka miljöförstöring noggrant borde vi nog ta en titt på oljeutsläpp i havet. Det borde gå att hitta på något sätt att ta hand om den där oljan. Okej, ingen tid att förlora. Mayday! Hjälp! Jag är batusfären och det är något som händer. Mayday! Hör ni mig? Jag sjunker! Blixt och dunder! Det har hänt något med Hermans skepp! Hoppas att det inte har hänt något allvarligt. Vi måste ge oss ut och hjälpa honom nu på stubinen. Det är bråttom! Vi måste skynda oss och hjälpa Herman. Jag förstår inte vad det är som har hänt. Han är ju en van sjöman. Jaja, sluta vela nu. Nu måste vi ge oss av. Vi måste ge oss iväg och rädda min bror. Det finns ingen tid att förlora. Om det har hänt något med hans skepp så är varje minut värdefull. Vi är för långt västerut. Nu är vi för långt åt nordväst. Vilken katastrof! Hermans skepp är borta! Det är bara skrot kvar, det får inte vara sant! Vad är det som har hänt? Nej, vi ankrar en boj här och så åker vi hem. Nu måste vi hålla huvudet kallt och fundera ut vad vi ska göra. Det är något lurt på gång. Det här är fruktansvärt. Brorsan är borta och det är bara skrot kvar av hans båt. Men vi får inte ge upp. Herman kan mycket väl ha klarat sig om han var i sin dykula när skeppet sjönk. Men nu är det bråttom att hitta honom. Först måste vi hitta hans vrak på något vis. Och sen måste vi helt enkelt undersöka det. Hur ska det gå till, tror du? Hej och välkommen till det nya laboratoriet. Jag heter Doris och forskar om det mesta som har med havet att göra. Jag pratar just med kapten Styrbjörn och det verkar ju som vi har en hel del arbete framför oss. Vad ska vi sätta igång med, tycker du? Visst vore det fint att kunna undersöka havsbottnen från ytan. Jag funderar på en slags uppfinning där man skickar ut ett ljud och lodar djupet genom att lyssna efter ekot. Ett ekolod skulle man kunna kalla det. Låter inte det bra? Ja visst! Goddagens! Har du varit inne i vårt nya laboratorium och hälsat på Doris? Vi kan verkligen behöva hennes hjälp. Hon är expert på alla djur och växter som lever i havet, så nu blir det nog snurr på våra forskningar. Olja som hamnar i havet ställer till med ett eländes elände för... Alleman på däck! Nu har jag grejat färdigt här. Goddagens! Ja, då var jag klar med forskningen om oljeutsläpp.
Det är inte lite olja som hamnar i havet, ska du veta. Tänk att en del kaptener sköljer sina oljetankar ute till havs så att oljan hamnar rakt ute i havet. Man blir ju förbenad när man tänker på det. Vet du vad? Jag har funderat på om man kan hindra oljan från att nå land. För det är ju just i strandområden som oljan skadar så otroligt mycket djur och växter. Tänk om vi skulle utrusta min båt för att ta hand om oljeutsläpp. Vad sägs om det? Ja, jag har funderat på hur man skulle kunna hindra oljan från att nå stränderna. Och jag tror att vi skulle kunna bygga ett slags bojar som vi kan ringa in oljefläcken med. När oljan väl är infångad så att den inte kan sprida sig, kan någon annan komma och pumpa upp den. Vad sägs? Vi kanske kan tjäna en slant genom att hjälpa till vid oljeutsläpp samtidigt som vi räddar miljö. Jag börjar mecka direkt. Kom och kolla på min rapport! Min uppfinning är klar nu. Jag kallar den för ekolod och den funkar precis som jag tänkte mig. Hallå? Hallå? Inga dåliga grejer, va? Jag har utrustat kapten Styrbjörns båt med ekolod nu, så nästa gång ni åker ut så kan ni ju testa det. När man dyker ner under vattenytan så ökar trycket. Det kan man känna själv i öronen om man dyker bara någon meter ner. Om vi vill undersöka havsdjupen ordentligt så borde vi utbilda dykare. Men innan vi gör det så måste vi lära oss mer om hur trycket fungerar. Vi skulle kunna bygga en tryckkammare här vid labbet. I en tryckkammare kan man nämligen skapa tryck på konstgjord väg. Helt rätt! Jag börjar bygga direkt. Perfekt! Med hjälp av ekolodet kan vi hitta vraket efter Hermans båt. Nu gäller det att vi fortsätter. Vi måste komma på ett sätt att undersöka vraket när vi väl har hittat det. Jag har byggt färdigt. Japp, då har jag konstruerat en utrustning som gör att vi kan hindra oljefläckar från att sprida sig. De här grejerna kallas för länsar och de lägger vi ut runt oljefläcken så att den inte kan spolas upp på land. Lätt som en plätt. Nu skulle vi kunna ge oss ut på uppdrag där vi hjälper folk att få bukt med oljeutsläpp. Vi har fått ett uppdrag som går ut på att hitta en ränna i havsbottnen. När vi har gjort det gäller det att märka ut rännan med bojar. Det ska tydligen läggas ner en elkabel där sen. Går allting som det ska, ska vi tydligen få bra betalt. Skepp ohoj, då är det dags att testa vårt nya ekolod. Vi ska märka ut en sträcka där en ledning ska ligga. Ledningen ska gå in och ränna på minst 100 meters djup. Håll koll på ekolodet. Det får inte vara grundare än 100 meter där ledningen ska ligga. Lägg ut bojar i vattnet med jämna mellanrum. Använd ekolodet för att se hur rännan går. Bojarna ska ligga där det är mer än 100 meter djupt och de ska ligga med jämna mellanrum.
Sådär ja, så ska det se ut. Det känns tryggt att ha dig ombord, styrman. Perfekt! Med hjälp av ekolodet kan vi hitta vraket efter Hermans båt. Nu gäller det att vi fortsätter. Vi måste komma på ett sätt att undersöka vraket när vi väl har hittat det. Jag skulle gärna lära mig mer om världens olika hav. Om vi ska kunna ta reda på vad som har hänt här så måste vi nog kunna en hel del om haven. Klart för drabbning! Tryckkammaren är färdig när som helst. Jag har byggt ut! Nu har jag konstruerat vår tryckkammare, så jag är redo att börja forska om tryck och dykning när du vill. Tack vare vår nya fina tryckkammare så kan jag skapa ett konstgjort tryck och forska på vad som händer när en människa dyker ner i havsdjupen. Jag är klar att sätta igång. Bra! Nej, men jag har ju precis satt igång. Du måste ha lite tålamod med en gammal sjöbjörn. Som du vill, vi lägger om kursen. Har du hört? En oljefläck håller på att driva i land inte långt härifrån. Och vi skulle kunna hindra den. Det är ju en god gärning och dessutom får vi en belöning om vi lyckas. Okej, nu är vi framme vid det otäcka oljeutsläppet som vi fick rapport om. Med vår nya utrustning ska vi nog få bukt med oljan. Ringa in oljan med länsarna så att vi kan rädda stränderna från det svarta klägget. Rackans otur! Vi har fått slut på länsar. Sist sådär ja, du har verkligen kontroll på skutan. Nu blir det lättare att ta hand om oljan och stränderna är räddade för den här gången. Väldigt skickligt! Ser man på, du igen! Nu har vi använt våra länsar för att ta hand om oljeutsläpp. Och jag måste säga att min gamla skuta skulle må bra av lite mer muskler. Det vore fint med en starkare motor så att det händer lite när man går med full fart i maskin. Det kan ju bli lite snärjigt när man ska fånga in oljan, eller hur? Okej, då fixar vi till den här gamla skutan. Nu är det färdigsnickrat. Ohoj! Jaha. Då har jag byggt färdigt. Hela motorn har setts över, cylindrar och turbiner och allt vad det heter. Nu ska det nog gå undan ute på sjön, oj, oj, oj. Jag skulle gärna lära mig mer om världens olika hav. Om vi ska kunna ta reda på vad som har hänt här så måste vi nog kunna en hel del om haven. Forska och fundera, jag gör ett försök. Min forskning är snart klar, då får du kolla min rapport. Vi måste skynda oss om vi ska kunna rädda Herman. Nu när Doris har uppfunnit ekolodet kan vi hitta vraket efter hans skepp. Men sen måste vi ju undersöka vraket på något sätt. Jag föreslår att vi försöker träna en dykare som kan dyka ner och titta på vraket. Nu har jag forskat klart! Ja, jag är klar och har en forskningsrapport åt dig. Bakom den ligger åtskilliga timmars forskande i vår tryckkammare. Nej, dykardräkten först.
Ja, då vet vi en hel del om dykning. Nu tycker jag att det är dags för oss att bygga en anläggning där vi kan träna dykare och kanske forska ännu mer om dykning. Ja, tack vare min forskning om dykning så borde vi kunna utbilda dykare nu. Det vore väl otroligt bra för oss. För att kunna träna en dykare så måste vi först bygga en speciell träningsanläggning. Säg bara till så ska jag se till att bygget sätts igång. Jag ser till att bygget sätts igång. Om vi ska kunna reda ut fallet med de förgiftade fiskarna så måste vi lära oss mer om djuren i havet. Jag kan börja med däggdjuren så kan vi fortsätta med fåglar och fiskar sen. Vad tror du om det? Inga problem! Goddagens! Jag är mitt uppe i forskningsarbetet och det ser bra ut tycker jag. Hallå där! Dykanläggning. Då var det klart! Hej, jag heter Ester och det är väl tänkt att jag ska ta hand om den här dykanläggningen. Det är verkligen på tiden. Kapten Styrbjörn berättade att vi måste ta reda på vad som har hänt med hans bror. Det verkar helt självklart att vi behöver dykare tycker jag. Självklart måste vi träna en dykare. Hur ska vi annars kunna undersöka stället där kapten Styrbjörns bror sjönk med sin båt? Nej, just det. Det är klart vi ska träna en dykare. Uppfattat. Vi börjar omedelbart. Välkommen ombord. Nu har jag läst en massa om haven på den här planeten. Mycket intressant. Jag lärde mig en hel del, trots att jag har seglat på haven i hela mitt liv. Ja, då vet vi lite mer om våra olika hav. Vad tycker du att vi ska ta itu med nu? Geologi är ju läran om varför vår planet ser ut som den gör. Ja, du, jag har hört många rövarhistorier om olika havsvidunder, men vem vet, kanske det finns ett korn av sanning i dem. Jag skulle kunna gräva fram några gamla historier och se om de kan ge oss någon ledtråd till vad som dödade all fisk. Klart för drabbning! Du har väl sett att vår nya träningsanläggning är färdig? Det är Ester som basar där och hon verkar kunna sina saker. Hej chefen, nu är det fullt upp här. Jag är klar med min rapport! Där är du! Nu är jag klar. Jag har studerat däggdjuren i haven och skrivit en rapport åt dig. Ja, det var lite om däggdjuren i havet.
Nu kan jag fortsätta med andra djur och studera havslevande fåglar och reptiler. Men om du vill kan jag fortsätta med däggdjuren och forska mer om valar. Nu när jag har forskat om en del djur i havet så har jag stött på den minsta byggstenen i allt levande, cellen. Jag tror att det skulle vara ganska bra att forska mer om celler. De verkar ju vara grunden i både människor och djur. Ja, växter också för den delen. En del djur glömmer man nästan bort när man tänker på havet. Nämligen fåglarna som finns i luften ovanför och på stränderna. Och likadant reptilerna. Borde vi inte forska lite om dem om vi ska vara noggranna? Bra! Vi är färdiga med träningen. Så där. Då har vi tränat upp en skicklig dykare. Han kommer att vara ombord på Styrbjörns skepp och han är redo för allt. Mina dykare är de bästa som går att få tag på. Skickligt! Dykaren kan undersöka platsen där Hermans båt sjönk när vi väl har hittat den med ekolodet. Nu tror jag att vi är redo för att ge oss ut och leta. Vi har ingen tid att förlora. Då var det färdigklurat. Hallå, hallå! Ja du, mycket ska man höra innan öronen trillar av. Ja, jag har läst en och annan saftig historia om sjöodjur kan jag tala om. Titta på min rapport så får du se själv. Hallå? Hallå? Ja, som du ser finns det många gamla historier om konstiga havsodjur. Jag har inte hittat något som skulle kunna förklara varför våra fiskar dog, men de här gamla skrönorna kommer vi säkert att ha nytta av någon gång i framtiden. Nu när vi har både ekolod och dykare så har vi en chans att hitta Hermans fartyg. Vi måste ge oss ut så fort som möjligt. Nu är det verkligen bråttom. Vi är nu vid bojen där vi hittade vrakspillorna. Spillorna har drivit med vinden åt sydost, så min brors skepp borde ha sjunkit en bit åt nordväst. Havsbotten här är ganska slät, så det är troligt att vraket ligger där ekolodet visar att det är grunt. När vi har hittat ett troligt ställe skickar vi ner dykarna för att undersöka området. Kapten, jag ser inget speciellt här. Det verkar inte finnas något här nere. Kapten, vi verkar ha kommit rätt. Jag börjar undersökningen. Kapten, jag är på plats och börjar undersöka botten. Jag har hittat batysfären. Den är uppbruten utifrån. Blixt och dunder och otäcka orkaner! Det verkar som om Hermans båt blev sänkt med flit. Hans dykkula var ju uppsliten och det ledde mystiska spår därifrån ner i djupet. Vem kan ha gjort något sånt? Vi måste hitta på ett sätt att komma djupare ner i havet. Vår dykare kan ju inte komma längre ner. Vi måste rädda Herman. Jag känner på mig att han finns där nere någonstans. Ohoj, du igen! Geologi är ju läran om varför vår planet ser ut som den gör. Forskningen har kommit halvvägs. När jag är klar så ropar jag på dig. Det här börjar bli långtråkigt. Hallå, kom hit! Jag är klar!
Ja, då har jag studerat några fler invånare i havet, nämligen fåglarna och reptilerna. Här är min rapport. Ja, det var lite om fåglar och kräldjur. Nu är det hög tid att vi studerar havets olika fiskar lite närmare. Något annat viktigt som vi inte får glömma är växterna i havet. Vad ska jag ta itu med, tycker du? När jag forskade om tryck och dykning kommer jag att tänka på att man kanske kan bygga en båt som går under vattnet. En undervattensbåt. Det skulle säkert kunna dyka mycket djupare än en dykare. Så då kanske vi kan fortsätta att leta efter Herman. Men vi måste skynda oss. Jag börjar forska direkt. Som du ser så är det lugnt och stilla här för tillfället. Stopp i maskin, ser man på. Fin besök. Jaha, är det du igen? Vi har fått i uppdrag att fotografera fåglar. Eller en fågel om man ska vara kinkig. Det är frivilligt, men om vi lyckas fotografera Pippin så får vi tydligen lite pengar för besväret. Vad säger du? Våra forskningar kostar ju en hel del. Då var det dags för lite fågelskådning. Nu gäller det att först hitta en fågel och sen ta det lilla lugna. Vi måste nämligen ta fotot när fågeln sitter still, så vi vill inte skrämma bort den. Jag litar på dig. Det är du som är styrman. Åk fram till fågeln försiktigt så att den inte skräms iväg. Den måste sitta ner när vi tar bilden. Ja, där satt den! Du fick den lilla rackaren. Det märks att det står ett proffs vid rodret. Ser man på, du igen. Geologi är ju läran om varför vår planet ser ut som den gör. Jag tänkte att då borde geologin också kunna förklara varför haven ser ut som de gör, eller hur? Ja, det är mina takter det. Det här går lysande. Vänta bara en liten stund till. Nu har jag grejat färdigt här. Goddagens. Ja, nu är jag klar med mina geologistudier. Visste du att marken vi går på faktiskt rör sig, va? Ja, tänk vilka otroliga krafter som behövs för att kontinenterna ska röra på sig. Bergskedjor och djuphavsgravar. Man ryser bara man tänker på det. Nu tar jag gärna itu med något annat. Kom och kolla på min rapport!
Idén om undervattensbåtar var toppen! Jag skrev ihop en rapport åt dig så kan du se hur jag har tänkt mig konstruktionen. En ubåt är precis vad vi behöver för att kunna dyka ner och fortsätta sökandet efter Herman. Vi måste ju rädda honom. Jag föreslår att vi bygger en verkstad och försöker konstruera en ubåt där. Om vi bygger en verkstad borde vi kunna konstruera en ubåt där. Det är precis vad vi behöver för att rädda Herman. Och sen kommer vi säkert ha jättestor nytta av den i vår forskning också. Ja, vi måste skynda oss nu. Jag ser till att verkstadsbygget sätts igång. Ja, om vi ska vara experter på havet så får vi ju inte glömma fiskarna. Ska jag sätta igång och forska om de olika slags fiskar som finns? Man får inte glömma bort växterna när man forskar om havets djur. Det är faktiskt växterna som är grunden till nästan allt liv i hela havet. Så de borde vi nog ägna lite tid åt. Okej. Goddagens. Du är här ofta nu för tiden. Man kan ju fundera på om Atlantis överhuvudtaget har funnits. Men det är ju inte vårt problem. Atlantis vänner vill ju bara att vi ger förslag på ställen där det kan ha legat. Nu när vi har lärt oss en del om kontinentalplattor så tror jag faktiskt att vi skulle kunna tipsa sällskapet om några ställen att leta på. Skepp ohoj! Det här börjar bli långtråkigt. Nu har jag grejat färdigt här. Jajamän, nu har jag funderat lite på ställen där det vore rimligt att en ö hux flux skulle kunna sjunka ner i havet. Jag tröttnar lite i slutet, men jag tänkte att resten fixar du lätt som en plätt. Perfekt! Jag visste väl att du skulle klara det. Jag skickar iväg rapporten till Atlantis vänner. Hoppas de blir nöjda. Vattnet i haven ligger knappast stilla. Det kan en gammal sjöman som jag intyga. Det finns nog inget att greja med just nu. Vänta, jag är klar när som helst. Jag ropar på dig då. Ohoj, du igen! Vattnet i haven ligger knappast stilla. Det kan en gammal sjöman som jag intyga. Att det finns vågor känner väl alla till. Men det finns också jättestora strömmar som glider fram genom haven. Jag tror att vi skulle kunna ge den där roddklubben lite bra tips om vi forskar lite om havsströmmar. Alleman på däck! Kom och kolla på min rapport! Nu har jag forskat om växterna i havet. Och när man gjort det så förstår man hur viktiga de är. Inte bara för havet, utan för hela jorden. Läs min rapport så får du se själv.
Det här var verkligen bra. Nu när vi vet hur viktiga växterna i havet är så kan jag fortsätta att undersöka hur växtliv och djurliv hänger ihop. En annan sak som är intressant är hur växterna använder solljus för att växa. Det finns en del att välja på alltså. Vad tycker du jag ska göra? Ja, om vi ska vara experter på havet så får vi ju inte glömma fiskarna. Ska jag sätta igång och forska om de olika slags fiskar som finns? Inga problem! Se så, det kommer att ta ett tag innan jag är klar med det här. Hallå, just nu händer inte så mycket här. Hallå, verkstaden är färdigbyggd. Tjena, det är jag som är Kenny. Och det är väl tänkt att jag skulle jobba lite här i verkstaden. Ja, vi får väl se hur det går. Doris forskade ju på undervattensbåtar. Jag skulle kanske kunna bygga ihop en ubåt som kan dyka mycket djupare än en dykare. Då skulle vi kunna följa spåret som ledde bort från Hermans båt. Om jag nu lyckas bygga ihop ubåten förstås, det vet man ju aldrig. Ja, jag börjar väl bygga då. Nu har jag grejat färdigt här. Alltså, där är du. Ja, just det. Jag har ju blivit färdig med min forskning om havsströmmar. Nu ska du få se. Det finns alltså både varma och kalla strömmar i havet. Och sen finns det dessutom djuphavsströmmar som flyttar vattnet uppåt och neråt. Intressant, både för oss och för våra vänner i roddklubben. Nu kan vi fortsätta fundera på hur strömmarna kan påverka deras roddtur över Atlanten. Tack vare vår forskning om havsströmmar tror jag att vi kan ge den där roddklubben ett riktigt bra förslag på hur de ska ta sig över Atlanten. Ska jag sätta igång? Klart för drabbning! Hallå, kom hit! Jag är klar! Jaså, där är du. Jag tänkte bara tala om att jag har funderat en del på hur den där roddklubben ska ro över Atlanten. Jag började rita upp en karta, men sen blev jag lite osäker. Kan inte du hjälpa mig med det sista så vi kan skicka iväg rapporten till klubben? Ja, men det borde jag väl ha fattat. Det är väl klart att man ska utnyttja Golfströmmen om man ska ro österut över Atlanten. Det är ju nog jobbigt ändå. Hej! Nu har jag tagit reda på hur man kan dela in olika fiskar och sen klurar jag lite på varför många fiskar simmar i stim.
Hoppas du gillade rapporten. Om du vill kan jag fortsätta med fiskarna och specialforska om hajar och rockor. Kan det vara något? Nu borde jag vara klar när som helst. Vänta bara en liten stund till. Så där ja, kommer du redan tillbaka. FN undrar om vi skulle kunna ge några förslag på vad man ska göra åt att vissa fiskarter försvinner. Jag tror att en av anledningarna till det är utfiskning. Det vill säga att man fiskar så mycket att man rubbar balansen i havet. Om vi ska komma på någon lösning måste vi nog forska lite i det här först. Ja, det är mina takter det. Nej men, du var ju just här. Om du vill så kan jag fortsätta att forska om fiskar. När jag forskade om fiskar så kommer jag att tänka på att de flesta fiskar är perfekt formade för att ta sig fram genom vattnet. Det kanske vi kan lära oss en del av. Forskning pågår. Jag tror jag är klar nu. Den funkar! Jag är klar med undervattensbåten och den funkar faktiskt perfekt. Jag hoppas att vi har nytta av den så att jag inte har slitit i onödan. Jag tänkte bara att om vi skulle vilja bygga en ubåt som kan ta sig riktigt djupt ner i havet så är det nog en hel del vi måste tänka på. Ju längre ner man dyker, desto högre blir trycket på båten, eller hur? Jag ska forska lite på hur man ska bygga för att saker ska stå emot tryck. Ja, okej. Hej chefen, här är allt under kontroll. Doris forskade om undervattensbåtar, eller hur? Om du vill kan jag utbilda en matros som skulle kunna vara ombord på en undervattensbåt. Vad tror du om det? Träningen ska genast sättas igång. En undervattensbåt? Det är ju precis vad vi behöver just nu. Fullkomligt strålande. Vi måste genast bege oss ner till vraket efter Hermans skepp och följa spåren neråt. Det är bråttom. Oj, det här går verkligen bra. Jag är klar vilken sekund som helst. Nu har jag grejat färdigt här. Ja, det var det. Nu har jag lärt mig en hel del om hur fisket fungerar. Och jag tror att jag hade rätt. Moderna fiskebåtar kan fånga ruskigt mycket fisk. Ja, då vet vi en anledning till att fisken försvinner. Nu tror jag att jag skulle kunna fortsätta och försöka fundera ut en lösning på problemet. Jag skulle kunna forska vidare på fiskeproblemet. Jag tror att vi kan tillräckligt för att försöka ge FN några förslag på vad som kan göras för att vissa fiskarter inte ska utrotas. Forska och fundera. Jag gör ett försök. Jag är klar med min rapport. Nu är jag klar. Jag har undersökt hur fiskar egentligen håller sig svävande i vattnet. Och så har jag kollat på hur en fisk ska vara utformad för att kunna simma riktigt snabbt genom vattnet.
De här kunskaperna kommer definitivt att vara nyttiga när man bygger något som ska ta sig fram genom vattnet. Det är ju lika bra att lära sig av de som bor i vattnet, eller hur? Jag är klar här. Ja, det var det. Nu har jag utbildat en ubåtsmatros. Claude heter han. Och det är en trevlig prick. Det var visst en dykarklubb som undrade om du går att dyka djupare än 40-50 meter. Om du vill så kan jag fundera lite på det här. Då blir de säkert glada. Vad säger du? Ska jag sätta igång? Det ska bli. Hej kapten. Mitt namn är Claude och jag är matros på den här ubåten. Kapten Styrbjörn berättade för mig att hans bror har försvunnit. Ni kan ta det lugnt. Jag är redo att dyka ner till vraket och undersöka spåren som ledde ner i djupet. Säg bara till så dyker vi. Kapten, nu är det dags för en fotoexpedition. Vi ska leta upp en speciell alg och fotografera den. Allt är klart för dykning. Vad säger du? Nu ska vi fotografera växter. Vi måste komma nära, men det gäller att vi inte slår i botten. Vi måste vara nära, men ubåten får inte slå i klipporna. Så ska det se ut. Mycket bra, min kapten. Kapten, välkommen tillbaka. Oui, kapten. Vi ska tydligen leta upp en liten fisk och sen fotografera den. Det låter lätt som en plätt, men det kanske är svårare än man tror. Nu ska vi hitta en fisk som finns här någonstans. Vi måste närma oss försiktigt så att den inte skräms iväg. Och sen gäller det att ta fotot. Så ska det se ut, kapten. Man är trygg med dig ombord. Är det du igen? Jag är redo att dyka ner till vraket efter Hermans båt och sedan följa de mystiska spåren som ledde därifrån. Det låter farligt, kapten. Vad som helst kan ju finnas där nere i djupet, men du kan lita på mig. Ge ett kommando, så ger vi oss iväg. Spåren från vraket slutar här. Vi måste fortsätta och undersöka området. Det är något mystiskt på gång. Akta dig, kapten! Det där är en mina! Rör vi den är det ute med oss. Se upp! En kanon! Kapten, vilken konstig ubåt! Vänta bara tills mitt gift är färdigt. Då blir det jag som bestämmer över hela världen! Thank you.
Ja, äntligen! Där är du. Tack för att du räddade mig. Det var verkligen otroligt skickligt att hitta mig här nere. Den där läskiga skurken ska nog få igen. Han berättade för mig att han har använt den här basen för att experimentera fram ett nytt, superstarkt gift som han tänker släppa ut i havet om inte alla människor i hela världen gör som han säger. Han är ju helt galen. Vi måste få tag i honom och sätta stopp för hans ruskiga planer. Han flydde tydligen till en annan bas som ligger djupare ner. Åh, vi måste fortsätta vårt forskningsprojekt så att vi kan få tag på honom. Du igen? Ja, du är så välkommen. Härligt. Vi hittade Herman. Vilket lagarbete. Jag tycker att det är otroligt tufft att vi numera har en undervattensbas. Synd bara att man inte kan dyka ner hit utan ubåt. Men du, chefen, nu måste vi få tag på den där elackingen. Ja, om han förgiftar allt vatten, då kan man ju aldrig dyka mer. Hallå, kapten. Här på ubåten finns inte mycket att göra nu. Nu borde forskningen vara klar när som helst. Hoppas inget går fel nu i slutet. Hallå, nu är jag klar. Ja, jag tror faktiskt att min forskning är riktigt användbar. Du får titta på min rapport, chefen. Ja, då vet vi hur man ska bygga för att en farkost ska kunna dyka ner ända till havets botten. Men det blir nog väldigt svårt att bygga en djuphavsfarkost. Kanske nästan omöjligt, men vad vet jag? Ja, jag vet ju inte om det skulle funka, men jag kanske kan bygga en ännu större ubåt nu när vi lärt oss en del av det första bygget. En större ubåt skulle kunna dyka ännu djupare och dessutom skulle man nog kunna utrusta den med specialverktyg så att den kan arbeta under vattnet. Visst, visst, som du vill. Hej på dig! Jag har goda nyheter. Jag är klar när som helst. Då var det färdigklurat. Haha! Nu har jag funderat ut några förslag på vad som kan göras för att fisken inte ska ta slut i våra hav. Du kan väl läsa igenom rapporten så skickar jag iväg den till FN när du har godkänt den. Japp, det här blir nog de på FN nöjda med. Problemet är väl bara att det är så många länder som ska komma överens. Det brukar ju komplicera saker. Ja, vad tycker du att vi ska göra nu? Jaha, är det du? Det var ett tag sedan. Som sagt, jag kan fortsätta forskningen om däggdjur och inrikta mig på havets jättar, valarna. Vad sägs? Bra! Dykanläggningen är klar. Nu har jag funderat på hur en människa ska kunna dyka riktigt djupt. Du får titta på min rapport och godkänna den så skickar jag iväg den till dykarklubben sen. Ja, det är ju tufft att det går att dyka så här djupt. Men det är nog inget som vem som helst ska ge sig på. Det verkar ganska riskabelt tycker jag. Och det viktigaste när man dyker är att inte ta några risker. Ja, dykarklubben blir säkert glada om de får veta det här. Jag skickar iväg rapporten till dem. Ja, jag meckar allt vad jag kan så vi får hoppas att det blir något till slut. Jag har just börjat. Ge mig lite mer tid. Välkommen till undervattensbasen. Det är inte varje dag du är här. Innan vi kan göra något här nere i basen måste vi nog gå igenom det noggrant och lära oss alla makapärer och manicker som finns här. När vi väl gjort det kan vi förhoppningsvis sätta igång med riktig forskning. Jag sätter igång direkt. Hallå, undervattensbasen är klar.
Okej, då har jag undersökt den här finfina undervattensbasen. Jag skrev ihop en kort rapport till det. Ja, jag börjar faktiskt trivas här nere nu. Vad ska vi göra nu då? Hallå, kom hit! Jag är klar! Hej! Nu har jag hållit på med valforskning ett tag. Visste du att man delar in valarna i tandvalar och bardvalar? Ja, ja. Du får kolla på min rapport så får du veta mer. Hoppas du gillade min rapport. Jag lägger den i forskningsarkivet, bara så att du vet. Jag kom att tänka på något när jag studerade valar förut. De lät en hel del. Vi skulle kunna forska mer på hur valar och kanske särskilt delfiner använder ljud. Det lät precis som om de talade med varandra. Ja visst. Hallå, hallå. Det här börjar snart bli långtråkigt. Ja, får jag bara en liten stund till borde jag bli klar snart. Det finns nog inget att greja med just nu. Aj, aj, kapten. Ubåten är redo. Välkommen till vår nya stora ubåt, kapten. Kenny har sagt att han kan tillverka olika utrustningar till oss så att vi kan ge oss ut på specialuppdrag. Jag längtar efter uppdrag, kapten. Claude är alltid redo. Vi har fått i uppdrag att hitta en delfin och sedan ta ett undervattensfotografi av den. Jag är redo, kapten. Är du? Det ska finnas en delfin i närheten. Vi måste närma oss försiktigt och sen ta vårt fotografi. Kapten, helt suveränt. Det var ett fint foto vi tog. Det gick. Tänka sig. Den stora ubåten funkar precis som den ska. Då kanske jag kan bygga lite olika specialutrustningar till den. Ja, det var bara en tanke. Det kanske inte alls funkar, vad vet jag, men visst, om du vill kan jag ju försöka. Jag tänkte att om man skulle kunna sätta en slags bärgningsutrustning på ubåten så skulle den kunna ta hand om saker som sjunkit och lyfta upp dem till ytan. Ja, det var bara en tanke. Det kanske inte alls funkar, vad vet jag, men visst, om du vill kan jag ju försöka. Visst, som du vill. Hallå, är det du som kommer på besök? Jag har sett många små konstiga klumpar på botten här omkring. Undra vad det kan vara. Jag har samlat in några såna där klumpar och om du vill kan jag undersöka dem lite närmare. Vad tror du om det? Då kör jag igång. Kapten, den nya utrustningen är klar. Kapten, jag vill ut på uppdrag. Ja. Får jag bara fortsätta så jag är klar när som helst. Kommer du tillbaka? Vi har fått i uppdrag att bärga en skatt.
Om vi hittar skattkistan och tar upp den till ytan får vi en del av skatten. Någonstans i närheten ska det finnas en skatt. Vi måste få tag på den med vår griparm och sen ta den upp till ytan. Där är kistan! Nu måste vi stiga försiktigt! Suveränt! Hoppas att det är en massa värdefulla saker i kistan! Vänta, jag är klar när som helst. Jag ropar på dig då. Ja, chefen, det här gick faktiskt riktigt bra. Jag var lite osäker ett tag, men nu är vår nya bärgningsutrustning klar att användas. Ja, det här funkar kanske inte, men jag tänkte att det vore fiffigt att ha en liten obemannad robotubåt som man styr från ytan. Om du vill så kan jag undersöka saken lite närmare. Okej, bossen, jag börjar väl forska då. Jag har precis börjat forska. Jag har ingen aning om hur det här ska sluta. Jag är strax klar med forskningen. Jag behöver bara lite mer tid. Är det du igen? Aha, en gifttunna har trillat över bord från ett fartyg. Det gäller att vi hittar tunnan innan giftet läcker ut. Sedan måste vi använda griparmen och bärga tunnan. Det låter inte lätt, men jag är redo. Nu gäller det att hitta tunnan med giftet och sedan få tag på den med vår nya fina griparm. Sen ska tunnan upp till ytan. Där är den. Stig upp sakta, kapten. Formidabelt, kapten. En perfekt bärning. Kom och kolla på min rapport. Jag hade rätt. Valar pratar verkligen med varandra. Och delfiner använder ljud, precis som ekolod. Kolla in det här. Visst är det häftigt? Delfiner är jättesäkra på att hitta saker med hjälp av sin sonar. Tänk
Tänk om vi kunde träna en egen delfin någon gång. Det skulle verkligen vara kanon. Den skulle kunna hjälpa oss med undervattensuppdrag. Nu när jag har forskat om en del djur i havet så har jag stött på den minsta byggstenen i allt levande, cellen. Jag tror att det skulle vara ganska bra att forska mer om celler. De verkar ju vara grunden i både människor och djur. Ja, växter också för den delen. Håller med. Jag börjar direkt. Skepp ohoj! Här finns inget för mig att göra just. Ja, jag har satt igång med forskningen. Vi får väl se hur det går. Jag hoppas att du kommer med uppdrag, för här finns inget att göra. Ja, så där är du. Jag började nästan undra var du tog vägen. Nu har jag studerat de där klumparna och det visar sig att det var mineraler från vattnet som bildar klumpar på botten. Titta på min rapport så får du veta mer. Konstigt, va? Tänk att vattnet är fullt av pyttesmå korn av metall och så bildas såna här noduler. Vi borde komma på ett sätt att samla in nodulerna, tycker jag. Nu har jag forskat klart! Då har jag lärt mig mer om celler. Först tog jag reda på hur en cell är uppbyggd och sen studerade jag några olika typer av celler. Jag har ritat av en massa åt dig. Titta i rapporten så får du se. Det är väl ändå ganska otroligt att hela du är uppbyggd av en massa olika celler. Och alla celler vet precis vad de ska göra. Men jag funderar på varför vissa celler blir på ett sätt och andra celler på ett annat. Jag tar till exempel hårfärg. Varför är en del mörkhåriga och en del rödhåriga? Det skulle jag gärna undersöka. Jag håller på med forskningen. Hoppas att allt går vägen nu. Hallå, nu är jag klar. Tjena chefen, jag har forskat färdigt och det var inte så krångligt ändå. Du får kolla in min rapport. Inga dåliga grejer, va? Det vore ju skoj att bygga en sån här grunka någon gång, men det är klart, det är kanske alldeles för svårt. Vad ska vi göra nu då? Man skulle väl kunna utrusta båten med specialverktyg så att den kan reparera saker under vattnet, men det verkar svårt. Ja, jag kan ju alltid göra ett försök, man vet ju aldrig. Ja, jag börjar väl bygga då. Hallå, är det du som kommer på besök? Nu när jag har undersökt basen tror jag faktiskt att vi skulle kunna bygga ut den med ett eget litet laboratorium. Det kan vi nog behöva. Tänk att ha två olika labb, ett på ön och ett här nere. Det här ska nog gå bra. Den nya utrustningen är klar. Nej, kapten, livet i hamn är inget för en äkta sjöman som jag. Anropar huvudbasen. Undervattenslabbet är färdigbyggt och jag är klar. Har du träffat Kostas? Han verkar gilla sitt undervattenslaboratorium.
Jag är nog hellre i en ubåt. Då kan man ju alltid åka upp till ytan när man vill andas lite frisk luft. Ah, oui, det här är en klurig uppgift. Vi har fått i uppdrag att dyka ner till en läckande gasledning för att laga den. Om vi klarar uppdraget får vi en massa pengar, kapten. Först ska vi leta upp gasläckan och sen måste vi reparera den med vår nya reparationsutrustning. Det gäller att försöka när det inte pumpas ut gas. Och pass på, det kan finnas flera läckor. Det kanske läcker på flera ställen. Det kan finnas fler läckor. Vi borde nog leta efter fler gasläckor. Vi måste... Aj, aj, aj. Äntligen! Alla läckorna är reparerade. Strålande! Hejsan! Välkommen till det nya undervattenslabbet. Jag heter Kostas och det är jag som ska sköta rulliansen här nere. Ska vi sätta igång med något nu direkt? Herman visade mig en trasig robothaj som låg i basen. Här i vårt nya labb så har vi så bra utrustning att jag kan plocka isär hajen och kolla hur den fungerar. Vi kanske kan klura ut robothajarnas svaga punkter och komma på ett sätt att skydda oss. Här ska forskas. Hallå! Just nu finns det inte så mycket att göra här nere. Nu har jag byggt färdigt och gjort några småtester av reparationsutrustningen. Den funkar faktiskt. Med den här utrustningen kan ubåten laga saker långt ner i havet. Tänk att det gick! Doris har ju undersökt hur ett djur eller en maskin ska se ut för att den lätt ska kunna ta sig fram genom vattnet. Jag tänkte att man skulle kunna göra några små förbättringar på vår ubåt så den blir snabbare under vattnet. Ah, det kanske blir jättekrångligt. Kanske lika bra att strunta i det. Eller vad säger du? Ja, jag börjar väl bygga då. Ja, det var på tiden att du tittar in. När jag forskade om växterna i havet så insåg jag att allting hänger ihop. Alla djur och växter är beroende av varandra. Om vi undersöker det här samspelet så tror jag att vi kommer att förstå mycket mer av naturen i havet. Bra tänkt! Här jobbas det för fullt. Hallå där uppe, jag är klar. Nu har jag skruvat isär den här robothajen som låg här. Det är en ruskig uppfinning kan jag tala om. Här är min rapport. Robothajarna är jättefarliga för oss. Våra ubåtar klarar inte en sån där explosion, då är det kört. Men nu tycker jag att vi borde kunna lura ut ett sätt att skydda oss mot hajarna. Du kanske kan prata med Kenny. Han kanske har någon bra idé. Det blir ju lite långtråkigt här nere när det inte finns något att göra. Hallå kapten, jag är redo. Ja, det här var inte så fasligt krångligt ändå. Nu är ubåten snabbare så Claude blir nog glad. Nu när Kostas har undersökt en sån där robothaj borde det gå att uppfinna ett vapen så att vi kan skydda oss mot robothajar. Men det är nog jättesvårt. Om du envisar så kan jag alltid försöka, men jag undrar om det går. De är så läskiga, de där hajarna. Ja, då börjar jag mecka. Oj! Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska göra just nu. Är det du? Välkommen hit, vet jag. Kom och kolla på min rapport! Här är en rapport till dig. Den handlar om hur växter och djur hör ihop och hur lätt det kan vara att rubba balansen i naturen.
Ja, nu förstår man verkligen hur fel det kan bli om man fiskar alldeles för mycket av ett enda slags fisk. Det påverkar antagligen allt djurliv i hela området. Hallå! Just nu finns det inte så mycket att göra här nere. Det är nästan lite långtråkigt att inte ha något att göra. Hej igen, chefen. Doris har ju studerat delfiner och undersökt hur de pratar med varandra. Vad tror du om att bygga ett delfinarium, chefen? Det är en stor bassäng där vi kan träna en delfin. När vi väl har byggt vår delfinträningsmodul så kan vi försöka hitta en delfin som vill komma hit och träna med oss. Ska jag börja bygga? Den nya utrustningen är klar. Kapten, jag vill ut på uppdrag. Jag klarar det. Jag kom på hur vi ska skydda oss mot robothajarna. Vi utrustar båten med torpeder som ger hajen en elektrisk stöt när torpeden träffar. Då blir det kortslutning i robothajens maskineri och så exploderar den av sina egna sprängämnen. Smart va? Hoppas bara att det funkar. Jag har ju studerat fjärrstyrda robotar och undersökt hur man ska bygga för att kunna dyka riktigt djupt ner i havet. Om man kombinerar de forskningarna skulle man kunna bygga en fjärrstyrd djuphavsrobot. Den skulle kunna dyka ända ner i djuphavsgravarna medan vi är kvar uppe vid ytan. Men det kanske är en dum idé. Inget att bry sig om. Jag börjar väl mäcka då. Oj då, det är inte varje dag du tittar ner hit. Jag tänkte att vi borde bygga en anläggning som kan samla ihop manganmoduler och ta hand om dem. Vår forskning kostar ju en massa pengar, men om vi samlar in mineraler och säljer dem kan vi ju tjäna lite pengar också. Då kör jag igång. Så där, då var anläggningen för insamling av mineraler färdig. Om vi först letar upp ett bra område med djuphavsroboten så kan vi sen skicka dit vår nya nodulskördetröska som samlar ihop manganmodulerna. Sen tar vi hand om mineralerna i vår nya anläggning. Blixt och dunder och otäcka orkaner. Nu måste vi hålla huvudet kallt. Den fjärrstyrda djuphavsroboten har hittat den där uslingens bas. Nu tror jag att vi är redo för att ge oss ut och leta. Vi har ingen tid att förlora. Men vi måste komma på något sätt att skydda oss mot hans minor och robothajar. Annars lever vi farligt. Kapten, jag vill ut på uppdrag. Det är ganska lugnt här nere som du ser. Ja, för tillfället är det ganska lugnt här nere. Jaha, jag trodde nästan att du hade glömt bort mig.
Nu när jag har byggt en stor ubåt och dessutom forskat på hur man ska bygga för att dyka riktigt djupt, kanske man skulle fortsätta och forska lite om djuphavsubåtar. Ska vi någon gång kunna bygga en ubåt för riktigt stora djup måste vi nog veta mer först. Men det är kanske onödigt. Vi kanske ska strunta i det. Det var bara en tanke. Okej, bossen. Jag börjar väl forska då. Verkstaden är klar. Hej chefen, nu har jag forskat lite om djuphavsubåtar. Du får titta på rapporten så får vi se om vi kan ha någon nytta av det. Jajamän, det var det. Det är kanske en dum idé, men nu skulle vi kunna pröva att bygga en alldeles egen djuphavsubåt. Nu när vi har forskat på djuphavsubåtar kan jag försöka bygga en egen djuphavsubåt. En splirrans ny ubåt som kan dyka flera tusen meter ner i havet. Fast det är klart, det är kanske alldeles för svårt. Det kanske inte ens är någon idé att försöka. Visst, som du vill. Jag har nog meckat klart snart. Jag hoppas det håller. Hallå kapten, ubåt redo! Det här är den nya djuphavsubåten, kapten. Han är inte dålig den där Kenny. Han kan verkligen trolla med sina verktyg. Kapten, se bara till så dyker vi på stubinen. Och nu kan vi lätt dyka flera tusen meter rakt ner i djupet. Jag är redo att dyka ner till den där skurken och ta fast honom. Det här kan vara både svårt och farligt, men jag är redo. Nej, kapten. Det är alldeles för mycket minor i vattnet. Vi måste bli av med dem på något vis. Tänk att det gick! Jag byggde en djuphavsubåt och Claude säger att den funkar precis som jag tänkt. Nu kan vi dyka jättedjupt. Fast det är ju lite läskigt. Ni får inte bli arga på mig om den pajar. Det är ganska lugnt här nere som du ser. Det blir ju lite långtråkigt här nere när det inte finns något att göra. Är det du? Doris har ju studerat delfiner och undersökt hur de pratar med varandra. Det är uppfattat. Delfinariet är klart. Sådär, nu har jag byggt ett delfinarium åt oss. Nästa steg är att hitta en delfin som vill komma hit och träna med oss. Nu när vårt delfinarium är färdigt så saknar vi bara en delfin. Jag kan leta efter en delfin som vill komma hit och träna med oss. Det borde inte vara så svårt. Delfiner gillar ju att lära sig saker. Det ska bli... Vi har fått en ny medhjälpare. Hej chefen. Nu har vi en delfin i vårt delfinarium. Och den bara väntar på att komma igång med träningen. Gå dit och hälsa, vet jag. Vi måste ju komma på ett sätt att bli av med de där ruskiga minorna, eller hur? Jag tror att vi kan tillverka en specialutrustning som vi sätter på vår vän delfinen. Det gäller ju förstås att vi har tränat den bra. Men eftersom minorna bara reagerar på metall, då skulle ju delfinen kunna komma nära och knipsa av kedjan så att minan flyter upp till ytan. Det är väl ganska smart. Nej, det går inte. Först måste vi träna delfinen mer.
Nu gäller det att du tar väl hand om delfinen. Om vi tränar den och ser till att den trivs, då kommer vi få en duktig medhjälpare i projektet. Träningen får inte vara för svår och inte för lätt. När delfinen har lyckats med ett trick så belönar du den med en fisk så att den förstår att den har gjort något bra. Och om det blir fel kan du försöka med ett lättare trick. Sen är det viktigt att du ger den mat och kommer hit och hälsa på ofta så att den inte känner sig övergiven. Nej, det går inte. Delfinen är trött. Hallå, hallå. Vi måste ju komma på ett sätt att bli av med de där ruskiga minorna. Nej, det går inte. Först måste vi träna delfinen mer. Är det du igen? Delfinen verkar vara fullärd nu. Bra gjort! Välkommen tillbaka! Vi måste ju komma på ett sätt att bli av med de där ruskiga minorna. Jag sätter igång direkt. Dykanläggningen är klar! Sådär! Nu har vi en minröjningsutrustning som vi kan sätta i en sele på delfinen. Det hela kommer att funka ungefär som jag tänkte mig. Delfinen simmar fram till en mina och kniper av kedjan med en stark tång som sitter i en sele på ryggen. Ha! Lång näsa åt den där typen som vill förgifta vattnet. Okej, jag sätter på delfinen minröjningsutrustningen och skickar ut den. Det är uppfattat. Nu eller aldrig. Vi måste dyka ner till den där giftboven och slå honom på hemmaplan. Just det! Vi dyker ner och ger honom en läxa han sent ska glömma. Alleman på däck! Klart för drabbning! Stopp i maskin! Ser man på! Fin besök! Nu när Doris har undersökt hur näringskedjor fungerar så vore det intressant att studera hur djuren i en näringskedja påverkas av gifter och andra ämnen som vi människor använder. Jag sätter igång på stubinen. Min kapten, du är alltid välkommen. Kapten, vi står inför vårt svåraste uppdrag. Om vi inte lyckas hitta den där skurken och ta fast honom, kommer han att förgifta allt vatten i hela världen. Det får inte ske. Vi måste lyckas. Se där, vår vän delfinen har gjort sitt jobb. De flesta minorna är borta. Nu hänger det på oss, kapten. Världen håller andan. Kapten, skrovet har skadats! Akta dig, kapten!
Rör vi den är det ute med oss. Aj, aj. Titta kapten, vilken jättebas. Vi har kommit rätt. Ni hinner aldrig ifatt min supersnabba båt. Förbövelen, det där gjorde du riktigt bra!